men tjena på er. Det var ju inte meningen att jag skulle göra något program idag. Nu har det blivit ganska många den senaste tiden och ja, nu sätter jag också igång med 12 avsnitt med boken. Bokuppläsning, sommarläsning. Men det är en helt annan historia. Nu är det någon som är ute och håller på med en sån här grästrimmer precis när jag satte igång kameran. Jag har lyckats få igång det här förbaskade batteriet. Jag vet inte riktigt vad det är som händer, men nu har jag kopplat laddaren direkt till vägguttaget och så, det är ingenting att hålla på med. Jag tror att det ska funka den här inspelningen i alla fall. Så ja, är det någon gång som vi undrar hur nära det är? Skillnaden mellan liv och död. Ja, livet, det vet vi ju, för vi sitter ju här. Men steget till döden, det kan vara gjort på en nanosekund. Bara buff. Och det vet vi också att det finns ingenting som kan återkalla det. Ingenting alls. Ja, Donald Trump. Jag undrar vad han tänkte igår kväll, om han låg vaken lite extra länge innan han somnade. För närmare döden än vad han var på det senaste rallet här. Det går väl inte att komma. Det handlar ju bara om att det kanske bara hade varit, jag säger 1 centimeter. Definitivt 2 centimeter så hade allting varit släckt och borta. Det är en tragedi, hade varit en tragedi för honom. Men tänk bara vilken tragedi det hade varit för hans familj, frun och barn och alla. Och inte minst att tala om för hela landet. Det är knappt det går att uppskatta eller ens bedöma vad som hade hänt i landet om deras presidentkandidat, i alla fall halva folkets presidentkandidat, om han plötsligt bara hade mördats. Mördats på ett av sina många rallyn. Det är helt makalöst. Man blir faktiskt nästan stum. Men han klarade sig. Och nu vet jag att ni inte tror på mig. Jag är ju den inbitna ateisten. Jag tror inte på tomtar och troll. Jag tror inte på möjligtvis en liten bit kanske utav att ödet är. Men jag har en egenskap som heller ingen tror på. Jag vet att det låter vansinnigt. Men det är kanske någon sån här... jag tror inte på sjätte sinnen heller. Men jag har ofta faktiskt fått sån här känsla av att någonting som har hänt och som sedan också har gjort det. Eller en känsla av att någonting ska hända. Och skulle jag berätta om alla de gångerna i livet som det har hänt så skulle ni nog inte tro mig. Men jag hade en lång tid, och ni som kanske minns mina avsnitt en bit tillbaka, så vet ni att jag pratat om att jag känner på mig att det kommer att hända någonting med Donald Trump. Det är lätt att vifta undan, jag förstår det. Där kan man sätta tokstämpel på mig också. Men det hände. Och i och med att det här hände så försvann också min känsla av att någonting väldigt fult och elakt ska hända. Nu får jag vända mig till att säga att nu tror jag också att det är högst troligt att han vinner i november. Säkert är det inte, för vi ska ha klart för oss att det är en formidabel kraft som finns i Amerikas socialdemokrater. Ja, de kallas ju inte socialdemokrater, men de är ju samma vänstergäng och de kallar sig bara demokrater då. Men de är inte ofarliga. De är inte lätta att tas med. Och att ta ut segern i förhand där, då gör man sig en väldigt stor otjänst. Men det här med politiska mord eller våld överhuvudtaget, jag menar, det går ju ganska långt tillbaka i tiden. I USA så är det ju en lång rad av våldsamheter som har drabbat det 250-åriga republiken. Ja, den är väl till och med lite äldre än så faktiskt. Vi kan ju till exempel ta Lincoln. Vi har väl alla, nej det har vi inte alls alla, men jag har i alla fall i relativt färskt minne när president Kennedy, när han sköts. Vi har 2 Kennedy därför att senare så sköts ju också hans bror som var på väg faktiskt, enligt alla förstå sig på det. Han var ju på väg faktiskt att bli partiets kandidat och kanske efterträda brorsan som president. Så det var ju en presidentkandidat. Sedan hade vi Ronald Reagan. Det vet vi i början på 80-talet där när han sköts. Vad har vi mera för några? Vi har en liten fusklapp här. Ja, naturligtvis så har vi ju våra egna. Olof Palme
Och Anna Lindh såklart, inte att förglömma. Vi har flera stycken ur den mäktiga familjen Gandhi i Indien som har blivit mördade. Så att det är en lång lista det här med de politiska morden. Men Trump klarade sig nu. Och det är faktiskt, jag menar, han kanske borde köpa en bingolott. Ja, det behöver han ju inte. Han kan köpa hela bingolotteriet om man vill. Men att komma ur det där levandes, det är faktiskt otroligt. Och nu så kommer såklart en massa spekulationer sätta igång. Man vet ju redan vem mördaren är. Han är identifierad. Vi ska titta på några små klipp som jag har satt samman bara som hastigast och också försökt att översätta. Men ni kan vara helt säkra på att det kommer att komma igång de sedvanliga konspirationsteorierna. Jag lovar och försäkrar det. Men den här gången så kan du ju faktiskt kosta på dig att vara lite beredd. För att återigen så är det ju inte så svårt. Vi har ett tilltänkt mordoffer. Han mördades inte. Det är filmat. Man har till och med på bild och film hur den här mördaren, hur han oskadliggörs. Och man är snabbt identifierad och kan se sig då ligga utslagen där på taket. Tror vi att våra kära konspiratörer kommer att komma upp med en enastående historia? Ja, jag ska inte ta ut alla historierna i förskott och ge dem några idéer, men jag tror att de kommer att vara duktiga på att hitta på grejer själva. Eller vad tror du om det? Jag är helt övertygad. Nu är det ju faktiskt så att Donald Trump klarade sig. Men kulan som var menat för honom, den får ju vidare ut i publiken och hade ihjäl en person där. Och dessutom så var det ju flera kulor som susade runt och så vitt jag vet så är det alltså 2 stycken ytterligare personer som är svårt skadade. Och hur kunde det få hända? Ja, jag vill nog säga att den som tror att det går att 100% skydda någon ifall det finns någon som vill ta dem av daga. Nej, det går inte. Det är faktiskt helt omöjligt. Alltså det här med personskydd, det är något enormt svårt. Och jag har ju ofta suttit och tittat då på de här mötena som Trump har. Och man ser hans, som jag är säker på, vältränade livvakt eller personskydd säger vi faktiskt. Hur det är specialutvalda flickor och pojkar och de är intensivt tränade, men de är också bara människor. Ni kan titta på deras dedikation, hur de tar sin uppgift på fullaste allvar. För att sekunderna efter att det här händer, de gör helt rätt. Man måste få ner den man skyddar på backen för att få bort honom med någon träffpunkt. Men man vet ju inte om någonting kommer att explodera. Så du svävar i total ovisshet. Men de sluter sig som en sköldpaddsskal runt om Donald Trump med sina egna kroppar. Titta speciellt där på hur de använder armarna för att liksom kedja ihop sig, koppla ihop sig. Och så har man då den här som man skyddar i mitten. Det där har de tränat på många gånger. Men de som nu står då på utsidan och gärna de som står i den riktningen som skotten kommer ifrån. Han måste ju vara fullständigt beredd på att det kan komma ett skott. Nu har ju de där i och för sig västar på sig. Men det visar också vad västar inte duger till. Det vill säga att skydda mot huvudskott. Så att det var på väg att hända igen det som hände med John F. Kennedy som ju träffades i huvudet. Alltså det är genuint skrämmande det här. Och vi kunde lika gärna ha suttit idag och sagt att den tilltänkte presidentkandidaten Donald Trump, han sköts och avled omedelbart i ett attentat på det senaste rallyt. Det kunde vi ha sagt idag. Och ingen hade kunnat göra det oåterkalleligt. Bilderna hade snurrat igen och igen och igen på attentatet. Och de kommer att snurra, de som finns nu också. Men det hade inte gått att återkalla. Och då hade många människor suttit och tänkt och sagt: tänk om det inte hade hänt. Tänk om vi hade kunnat gjort något. Jag tycker alla ska tänka nu så istället att tack och lov att det inte hände något. Att han klarade sig. För det är alltså en situation som man aldrig med, hur mycket rikedom du än har i världen. Är du död är du död.
Och du kan inte återkalla det med några som helst, vare sig penningar eller krafter eller den skickligaste läkarvården som finns i världen. Vi ska höra några av vittnena också som berättar, och där tycker jag ni ska lägga märke till att det är flera som säger det lät som fyrverkeripjäser. Det lät som fyrverkeripjäser. Och ja, du hör ju själv hur det låter på de här filmklippen. Fyrverkeripjäser. Vem har möjligtvis sagt det i ett annat fall? Att det lät som fyrverkeripjäser, fyrverkeriskott. Ja, fundera på det du. Men som sagt, allting kommer ner till en sanning till slut. Vad har åstadkommit det här då? Ja, när man i flera år har uttalat ett sånt hat att det är obeskrivligt. Trump har ju beskrivits då av vänstermedia och vänsterpolitiker, förment vuxna människor som borde kunna bättre. Han har då beskrivits som vår tids nya Hitler. Hatet har sprutat ut. Det har funnits människor som har suttit och hoppats att han skulle dö. Att man skulle sätta en måltavla på honom. Det har ju suttit programledare i vissa sådana här pratshower och faktiskt sagt, jag menar, matar du på det hela tiden, och vi vet att det finns så många mentalt störda individer där ute som tar till sig det där och blir triggade av det, ja då är det knappast något överraskande att sånt här händer. Jag tror nu att jag brukar säga också det, när man ser de här personskyddarna, livvakterna, när de har att ta hand om skyddet för Trump, eller någon annan heller för den delen, när han går ut och skakar hand med folk mitt på gatan eller i en affär eller någonstans, då vet jag att de där som jobbar med det där, att de är på helspänn och de är oroliga, de har adrenalinet på högtopp, därför du vet aldrig vad det finns för galning där ute, och det är ett ögonblicksverk. Men det är väl hemskt att vi ska leva i en värld där vi alltså inte kan komma nära de som vi säger ska vara våra folkvalda och som ska vara våra ledare. Vi kan inte komma in till dem. Hörrni, det går att säga väldigt, väldigt mycket om det här. Men jag satte ihop några små klipp som blev som hastigast för att jag skulle få ut det här. Och ja, jag ber att få presentera dem för dig. De har svensk text så att du ska kunna hänga med. Och jag tror att det är ganska intressant. Och en sak kan vi vara säker på. De närmaste dagarna kommer att bjuda på massvis av både uppföljningar, och så kommer konspirationsteorin att komma fram. Vänta och se. De är säkert ute redan nu. Att man skyller på det ena och det andra som har orsakat det här. Nej, jag tror att jag klipper av där och så får vi köra de här små klippen, och ja, jag får önska en fortsatt trevlig dag och kväll. Jag är ganska säker på herr Trump. Han funderar nog lite nu över livet och dess eventuella förgänglighet. Och inte nog med det. Det är ju måndag den 15 strax. 15 juli. Och det är ju då också som republikanernas stora konvent inleds. Tänk om han inte hade kunnat vara där. Och det förväntas ju också att han på det här konventet ska tillkännage den som ska bli hans vicepresidentkandidat. Jag har några, det har väl alla, jag har några favoriter som man skulle kunna välja ibland. Men nej, jag ska inte gissa och spekulera om det, för jag tror han kommer överraska oss alla. Men han är pigg och frisk nog att kunna vara med på konventet, och jag kan försäkra att i framtiden, i fortsättningen, så kommer de att ha biffat upp säkerheten något alldeles otroligt. Nej, nu är det dags att sluta. Nu kommer det lite klipp. Tack så mycket. Hej då. Ladies and gentlemen, we are live right now with images on your screen reporting to you that moments ago at a rally in Butler County, Pennsylvania, Donald J.
Trump, President of the United States, was shot in an assassination attempt. We have this image on screen for you to show you that Donald Trump is alive. Donald Trump has survived an assassination attempt. I repeat, Donald Trump has survived an assassination attempt. Right now is the image on your screen of Donald Trump. This is real. This image was taken moments ago at a large rally in Butler, Pennsylvania, of President Trump, blood pouring from his face with his fist in the air, defiant and shouting, "Keep fighting." We have the footage, ladies and gentlemen. Some reports say that they don't know if it's a shooting just yet, but you can hear clear as a bell what sounds like shots. And of course, you can see Donald Trump bleeding from his face. So he was hit by something. He was hit by some projectile. Ladies and gentlemen, we're going to talk about all of it. Here, ladies and gentlemen, is the clip. We're going to play a number of these for you. Here we go. This is the moment during the rally when President Trump was shot. You know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that's said, take a look at what happened. Move to spare. Hold. When you're ready. On you. Ready? Move. Up. Move. Go. Hawkeye's here. Look at what happened. Breaking news, an attempted assassination on Donald Trump at a campaign rally. The former president rushed to the hospital. At least one spectator attending the event dead. 2 others in critical condition. Our hearts go out to the victims of this heinous act which occurred today. We have live team coverage, including reactions pouring in tonight from here and across the world. President Joe Biden condemning the attack on his opponent. There's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. Hello, I'm Mark Brown. I'm Michelle Fisher. This is Eyewitness News at 11 on ABC 7 Hulu and wherever you stream. Former President Donald Trump back in Bedminster, New Jersey tonight, but he says he was shot in the ear. One of his supporters is dead, 2 more critically injured. A short time ago, we learned the identity of the gunman. He is a 20-year-old man from Bethel Park, Pennsylvania. We begin our team coverage at 11 with Eyewitness News' Jory Rand. He is here now with all of these late-breaking details tonight. Guys, there was a time not too long ago when these kind of attempts were pretty common, happening every few years, but it has now been decades since we have seen in the United States an attempt on a president or former president, let alone one who is running again for the presidency as Donald Trump is. But today, that violence playing out at a field in Butler County, Pennsylvania, north of Pittsburgh. The former president surviving that attack, and just moments ago, Donald Trump's plane landing at Newark International Airport, where tonight we got our first glimpse of the former president since the attempt, walking down the steps to his plane in New Jersey. A welcome sight after a potentially extremely dark day in American history. An assassination attempt on former President Trump at a rally in Butler, Pennsylvania. Multiple shots fired from the roof of a building outside the security zone. Trump wounded in the ear as Secret Service surrounded the former president, covering him on stage. The agents stayed on top of him for a full minute before standing him back up, Trump apparently losing his shoes in the chaos. Let me get my shoes on. The former president bloodied in the face, then defiantly raising his fist and shouting to the crowd to passionate applause. He was then whisked away to a local hospital where he was treated and released. 3 other attendees were also shot, one of them killed, 2 others seriously wounded. And the man in the bleachers, kind of to the right of me in the bleachers, took a gunshot wound to the head, was killed. And another woman, I don't know exactly where she was in the bleachers. I think she was either behind me or to the right of me. She got around she got hit in the forearm and hand, it looked like. In the video, Secret Service is seen reacting to the shooting. The shooter, now identified as Matthew Crooks of Bethel Park, Pennsylvania. He was killed on that rooftop by Secret Service snipers. We're now waiting to see what his motivation was for the attempt. In a statement, former President Trump writing in part, "It is incredible that such an act can take place in our country.
I was shot with a bullet that pierced the upper part of my right ear. I knew immediately that something was wrong and that I heard a whizzing sound, shots, and immediately felt the bullet ripping through the skin. I just want to play for you now, and this is a statement that was given to Gary O'Donoghue, our senior North America correspondent, who was there on the ground. And this is a witness telling Gary the moment that he believes the Secret Service took down the alleged shooter. So we had a party here all day at the you can see behind us at the Brinkles Farm and Greenhouse here. We had a party, and we all decided, hey, you know, when we hear Trump up there, we're going to walk up through the field, stand by the trees up there under the shade, and watch and listen to the rally. Right? We couldn't see him, but we could hear him. So we walked up. And probably 5 to 7 minutes of Trump speaking, I'm estimating here, I have no idea, you know, but we noticed a guy crawling, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us. So we're standing there, you know, we're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle. A rifle. We could clearly see him with a rifle. Absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey, man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police were like, huh, what? You know, like they didn't know what was going on. You know, we're like, hey, right here on the roof. We can see him from right here. We see him. You know, he's crawling. And next thing you know, I'm thinking to myself, why is Trump still speaking? Why have they not pulled him off the stage? I'm standing there pointing at him for 2-3 minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that roof, just standing there like this. And next thing you know, 5 shots ring out. So you're certain that the shots came from that guy on the roof? 100%. 100%. And he was up there for a couple of minutes. He was up there. You saw him up there for a couple of minutes. Absolutely. At least 3 to 4 minutes. And you were telling police and the Secret Service? We were telling the police. We were pointing at him for the Secret Service, who were looking at us from the top of the barn. They were looking at us the whole time when we were standing by that tree. Could they see binoculars? Could they see him? Probably not, because the roof, the way the slope went, he was behind where they could see. But why is there not Secret Service on all of these roofs here? I mean, this is not a big place. Hey, Bill O'Reilly here with a special edition of the No Spin News, the shooting of Donald Trump. So when you hear people in the subsequent days say, oh, this or that, or rifle this or gun that, it's never going to stop. Haters are haters. They'll find a way to commit violence. And the government can't control it. And that's the truth. Now, the logistics of it all, as we are in airtime, it's the would-be assassin has been shot to death by the Secret Service. He was outside the perimeter of the rally. He was on a building. And apparently some people saw him climb up to the top of that building with a rifle and tried to get the attention of police, but were unsuccessful. That will all be investigated in subsequent days, as will who the guy was and whether he had any help. And it'll be fascinating to find out who the would-be assassin actually was and if there was anyone else involved. Secret Service did what it could do. I do believe that there's going to be scrutiny on the service for not making sure that the buildings surrounding the site were clean. But again, that's not vital tonight. All of those things will reveal themselves. What is important is a reaction of Donald Trump, President Biden, President Obama, and the American people. So we'll start with Mr. Trump. And you saw it, the blood on his ear, a couple of inches from death, headshot. He said from the hospital on Truth Social, quote, I want to thank the United States Secret Service and all law enforcement for their rapid response on the shooting that just took place in Butler, Pennsylvania. Most importantly, I want to extend my condolences to the family of the person at the rally who was killed, and also to the family of another person that was badly injured. It's incredible that such an act can take place in our country. Nothing is known at this time about the shooter, who is now dead. I was shot with a bullet that pierced the upper part of my right ear.
I knew immediately that something was wrong in that I heard a whizzing sound, shots, and immediately felt the bullet ripping through the skin. Much bleeding took place, so I realized then what was happening. God bless America. A picture of the shooter has been released. The FBI has identified 20-year-old Thomas Matthew Crooks as the, quote, subject involved in the attempted assassination of Donald Trump. The gunman was shot at the scene, and investigators saying the motive is unclear. Here's how more people at the rally have been describing what they've seen. I was standing there, and all of a sudden it sounds like firecrackers going off. But then I heard the shots, and then all of a sudden somebody hollers, "Get down on the ground," and everybody's going down on the ground as low as they can get. Then the Secret Service comes running up through and says, "Everybody out, get out of here now," and they ushered us out of the area. The bullets rattling around the grandstand, one hit the speaker tower, and then chaos broke. We hit the ground, and the police converged to the grandstands. After we heard the shots got fired, then the hydraulic line was spraying all around. You could see the hydraulic fluid coming out of it, and then the speaker tower started to fall down. And then we heard another shot that you could hear. You knew something was. It was bullets. I mean, it wasn't firecracker. Horrifying. I mean, the shot. I mean, and then the stuff was coming off the side. For people to do that, I don't know. It's just, it's stunning. It's absolutely stunning. It's just going to drive people to even be more for him. I mean, especially when that picture comes out.